1331 eller 1324 för en linjär funktion gäller att vi har f av a plus 1 i parentes är lika med a plus 2. Som ni har märkt kanske, där vi har bara en punkt. Vår punkt är när x är a plus 1, vår y är a plus 2. För att kunna räkna k-värde vi måste ha en till punkt. Vi kan hitta en till punkt genom att kanske vi vill ha bara, vi kan subtrahera 1 till båda. Så att jag får f av a, den här blir 0 ju. Så får jag a plus 1. Så när jag har a som är x-värde så har jag a plus 1 som är y-värde. Nu har jag två punkter. Så för att räkna k så har jag, om jag tar den här som a, som x, som y sub 2. Vi har ju y sub 2 subtraherar med y sub 1, dividerar med x sub 2 subtraherar med x sub 1. Och jag använder den här nu då som är y sub 2. Subtraherar med den här som är y sub 1. A plus 1 dividerat med x sub 2. A plus 1 subtraherar med a. Som ni ser kanske, om jag förenklar den här nu då. A plus 2, så tar jag med A, så tar jag med 1, dividerar med 1. Den här är 0. 1 bara. Så har vi den här också en 0. Så har vi 1, dividerar med 1, är lika med 1. Så vårt k-värde, y är lika med kx, är där med m. Så vårt k-värde som jag har sagt, har vi 1x, så har vi våra x plus m. Den som m vi ska leta efter, vi kan använda den originalet, den här punkten, eller den här punkten om ni vill se det. Y på den är a plus 2. X på den är a plus 1. Och där är m. Så om vi subtraherar båda led med a och 1, med a och 1, så har vi den här är 0. Men där är 0. Så har vi m är lika med, den är 0, 1. Så vår funktion är y är lika med x plus 1. Vill ni skriva 1 där? Det gör ingenting därför att k är 1. Men man brukar inte skriva 1 där.